Jag heter Eva och jag är från Katalonien. Jag är fotograf och grafisk formgivare och jag jobbar vid Aalto-universitet som doktorand och forskare vid konst- och mediefakulteten. Jag flyttade till Finland för 19 år sedan och först var jag som utbytesstudent. Jag märkte att finska låter roligt. Och då när jag bestämde mig stanna i Finland flyttade jag till Lahtis och Varkaus och Koli och bodde i Helsingfors en tag och Ekenäs också. Så jag kan finska och svenska på grund av att jag är en kuriös människa. Så när jag flyttade till Finland för 19 år sedan, jag märkte att här finns det 2 olika officiella språk, finska och svenska. Men jag lärde mig svenska på grund av att jag flyttade till Ekenäs och jag jobbade på museet och där hände allt på svenska. Men jag märkte att jag verkligen behöver lära mig svenska. Och sen träffade jag min man och jag tänkte att hans familj pratar svenska, så varför borde jag prata finska med dem? Så jag bara började så här lära mig svenska. Ja, att vardagsliv kanske har lärt mig svenska, får vi säga. Så jag är från Katalonien, som är också en minoritet i Spanien. Fast vi är 7 miljoner som bor där, så det är en ganska stor minoritet. Men i alla fall, och därför tycker jag att det finns ganska många kopplingar mellan den svensk Finland och den katalanska mentalitet, kan vi säga. Att det är jätteviktigt för oss att använda vårt språk och att speciellt för äldre människor är det jätteviktigt att gå till exempel till sjukhuset och ha möjlighet att förstås förklara allt på eget språk. Så att det här är jätteviktigt. Och på sätt och vis tycker jag att vi är ganska öppna på grund av att vi är en del av minoriteten. Så jag var arbetslös en tid, jag studerade finska och fortfarande kunde jag kunde finska förstås lite, för att det är jättesvårt. Men jag kunde leva och jobba på finska. Men jag kunde inte hitta något jobb i alla fall. Så jag tänkte att jag måste leva, jag måste göra någonting i livet. Så jag tänkte att kanske jag kunde öppna mitt eget företag och jag öppnade Molbe, som på katalanska betyder att någonting är jättebra gjort. Och jag specialiserade mig på mattfotografi och grafisk formgivning av böcker, konstreproduktion och sådär. Och samtidigt hade jag mina egna konstutställningar och så. Men det var, jag hade min firma 11 år. Och sen plötsligt bestämde jag att nu vill jag göra någonting annat i livet. Och då kom jag hit till Aalto och jobbade som forskare. Det första som jag märkte att fast jag var på Ekenäsmuseet, alltså det var mitt första jobb, så där som var relaterat med min expertis. Men i Ekenäsmuseet till exempel, jag märkte att fast jag är en fotograf och jag gör ingenting speciellt, alltså jag jobbade i ett specifikt projekt, men jag kunde ge min åsikt i alla möjliga diskussioner. Att det var så öppet att fast jag hade en annan åsikt än till exempel museidirektör eller amanuens, jag kunde bara säga öppet. Och de lyssnade på mig. Och jag tänkte att att jag är 24 och jag är här och de lyssnar på mig. Och jag har ingenting att göra med kultur och med det här föremål eller samlingen eller någonting. Men de respekterade mig. Och de tog min åsikt i diskussion som en ämne som var intressant för dem. Så jag tyckte att det där var jättespeciellt. Att kanske Spanien och Katalonien är fortfarande ganska sådär hierarkisk på arbetsplatsen. Alltså hierarki är jätteviktigt så att du kan inte bara prata. Till exempel här i Aalto, jag kan prata med alla mina professorer och det spelar ingen roll.
Och det är så bekvämt och det är så roligt och trevligt att jobba i en sån ställe. Att det känns så där att jag kan vara mig själv. Om vi tänker på den spanska kulturen till exempel, om vi träffas nu här, jag kan bjuda er till mig för kaffe eller middag, men kanske imorgon säger jag ingenting till dig. Men här i Finland det fungerar på en helt annat sätt, att det tar, alltså det är en långsam process att vara vän med någon, men sen när det är sådär att okej, nu är vi vänner, så då är vi vänner för evighet. Att de är fortfarande i mitt liv efter så många år. Så att det där har varit ganska speciellt, får jag säga. En ganska stor skillnad.